Här på Adolf Fredriks kyrkogård vilar den store komikern Thor Modern. Hans gyllene epok var på 1930 och 40-talet. Han hade tidigare gjort försök med att spela seriös teater utan att lyckas och det var som komiker han kom att göra succé. En av Thor Moderns paradnummer, som också kom att bli hans stora genombrott var en monolog på Södra Teatern, Strålande tider, härliga tider. Numret var skriven av Kar som blev en av Tormodens främsta textleverantörer. Förutom 220 skivinspelningar medverkade Tormoden i 88 filmer. En scen ur Pensionat Paradiset från 1937. Två år tidigare hade Tormoden döms dömts till böter för att han hade varit för rolig vid en martiné i Sportpalatset i Stockholm, detta på juldagen året innan. En vän av ordning hade polisanmält Modéen och påpekat att sådana lustigheter inte var tillåtna på större högtidsdagar. Två poliser som varit närvarande på Martinen kunde intyga i rätten att komikern varit väldigt rolig. Han fick betala 75 kronor i böter. Artistlivet blev i längden förödande och beroendet av alkohol gjorde att tormoden brände sina ljus i båda ändar. Han fick lämna scenen och filmen och att inte få spela på Södra Teatern, som var en fast punkt i hans liv, drabbade honom hårt. Vid ett besök i Gävle i början av 1950 blev Thor Modén krasslig och han avled på Sabbatsbergs sjukhus i Stockholm pingstdagen den 29 maj 1950, sörjd då saknad av hela svenska folket. Jordfästningen ägde rum den 3 juni här i Adolf Fredriks kyrka.